Oj, jag såg er inte. Det gjorde jag ju. Det är ju jättedåligt skämt så. Att ni ska tro att inte jag kom ihåg att jag klickade på spela in-knappen. Jävligt tråkigt. Hallå gott folk, det här är inte Wally med ny video här på YouTube. Hoppas allt är riktigt bra med Irak, ni mår awesome. Idag är det Q&A, episod 6 tror jag vi är uppe på. Fan, fel om det är fel, jag måste gå in och titta. Johnny's like a mellow Johnny lover, Johnny lover. Ja, episod 6. Jag hoppas allt är riktigt bra med idag. Ni är taggade för lite Q&A, det är episod 6 idag. Och ja, vi hoppar väl direkt in i frågorna helt enkelt. Första frågan. Kommer du på Dreamhack Winter? Jag tror jag kommer på Dreamhack Winter, eller tror självklart kommer jag på Dreamhack Winter. Jag bor ju här i Jönköping där det är. Så jag kommer nog en, två dagar ner dit. Jag vet inte om jag ska vara alla dagar som jag brukar vara, utan jag tror bara jag kommer ner en dag eller två för att träffa lite folk och träffa prenumeranter också om det är några som ska dit, vilket jag tror faktiskt, för det brukar vara ganska många så här, som kommer till DreamHack och många gamers. Så ja, det är riktigt, riktigt roligt på DreamHack. Så gillar du kebab med extra sås? vi låter bilder få avgöra det. Så ja, jag gillar kebab med extra sås. Kan du slå din bror hårt? Får jag äta dig? Nej, men liksom det är inget jag skulle rekommendera. Jag menar, jag är ju Zlatan, så det är klart jag smakar gott. Men jag menar, det är ju i så fall Zlatan-gryta. Nej, men jag tror inte det hade varit så gott att äta mig faktiskt. Eller, alltså, inte för att jag smakar illa än någon annan liksom, utan bara... Alltså... Jag tror inte det smakar så gott. Jag vet inte. I så fall kanske om du kokar, typ krydda lite. Skulle kanske vara något att rekommendera. Säg hallå gott folk på tyska. Hallå! Hallå das båt. Vilket var ditt första kod? Mitt första kod var MV2, sen köpte jag kod 4 och sen köpte jag kod VAV. Nej, mitt första kod var fan kod VAV. Kommer på nu. Mitt första kod var fan kod VAV, ja. Kod VAV, sen MV2, sen kommer jag fick för kod VAV i julklapp. Och så spelade jag knappt det någon gång, för jag tyckte inte det var kul. Jag spelade bara NHL på den tiden. Sen när MV2 kom ut, då bara växte allt. Så kod VAV var mitt första kod. Sen MV2, sen MV3. Nej, sen MV2, sen Black Ops 1, sen MV3, sen Black Ops 2 och snart Ghost. Tagga Ghost, gott folk. Gillar du fiskpinnar? Ja, fish dicks heter det på engelska då. Fish dicks. Fish sticks heter det. Ja, jag gillar fiskpinnar faktiskt. Fiskpinaj. Det är riktigt gott. Det är smidigt att laga, steka gott. Jag kommer ihåg det typ var det enda vi åt när jag var hos Frolle i somras, så det var riktigt gott. Alltså inte fish dicks, utan fish sticks. Snälla, kan du dricka ett glas mjölk? I don't play Swedish style, I play anti-Wally style. Zlatan Ibrahimovic. Jag visste det! Jag visste att han var på min sida. Jag visste det. Kan vi få se anti-Wally styla frillan? Så det var Q&A idag hos folk. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den. Jag tycker det är jättekul att göra Q&As. Så om ni vill se mig ska ni självklart tumma upp videon. Nu är det så att det är torsdag idag. Och det är faktiskt så att GameX börjar idag. Så när ni ser den här videon så är jag faktiskt på GameX. Tack schemauppladdaren säger man bara. Nej, men jag är faktiskt på GameX och det kommer bli fyra underbara dagar. Och jag kommer troligtvis lägga upp en video eller två därifrån. Och sen är det ju måndag, då är det min födelsedag. Och sen är det ju tisdag, då är det Ghost-releasen då. Så det kommer bli riktigt sjuka dagar nu framöver. Så ja, jag hoppas ni tyckte om Q&A. Ni får inte glömma att skriva en fråga här nedanför. Nedanför. Med en kommentar, eller en fråga helt enkelt, till nästa Q&A. Ni får ha det så himla bra. Prenumerera gärna och tumma upp videon. Ha det bra, vi hörs snart igen. Hej på er!
Varit någon som jagar, har det varit